Hej och välkomna till Dunderhumor Extra. Det här är, nu sitter jag ju i Västerås. Det här, jag vill göra ett litet intro till den här Paris-vloggen först. För jag har varit nere i Paris med och fotbollstuben och spelat in 3 avsnitt till fotbollstuben till serien Adrian Testar. Och vi var inne i fanzonen som var en zon där man kunde se matcherna på storbild precis bakom Eiffeltornet. Så det kommer vara väldigt mycket fotbollssupportrar och bröligt och hög volym och allmänt väldigt jättetrevligt. Så jag vet inte om jag behöver sätta upp den här vloggen mer. Här har ni min Paris-vlogg. Hallå där, moine fronde. I remember that guy. Ska vi ta det? Ja. Vi är i en park som de har gjort i en fanzon precis bredvid Eiffeltornet. Det är hur mycket folk som helst som är samlade för att se Frankrike mot Rumänien. Helt vansinnigt mycket folk. Där har ni det.
Så såg det ut när jag var i Paris. Jag hade inte möjlighet att filma jättemycket, men jag tyckte ändå det jag fick med på video var tillräckligt intressant för att slänga ihop en vlogg av. Så jag hoppas ni gillade det också. Tyckte ni om det, eller tycker om bara att vi har börjat släppa vloggar lite mer regelbundet än tidigare, klicka gärna en like på den här videon. Den responsen är jätteskön för oss, för vi har planerat att släppa mycket mer vloggar. Och utöver det så vill jag bara tipsa om att de här tre avsnitten av Adrian testar som vi spelade in i Paris ligger uppe nu på Fotbollstuben. Så jag länkar nere i beskrivningen så kan man ta en titt på det. Och är det någon som har missat, vad är Adrian testar och vad är Fotbollstuben? Så Fotbollstuben är en YouTube-kanal som, det är inte sport som har den. Och på den så finns det olika fotbollsserier, serier som har med fotboll att göra. Och jag är programledare för en serie som heter Adrian testar, där jag testar olika fotbollsgrejer. Så vi var nere och bland annat testade supporterkultur till exempel, och lite annat kul. Så ta gärna en titt på Fotbollstuben, så syns vi förhoppningsvis väldigt snart igen i en ny vlogg.